Nu är det så här. Det här är stort. Vi har kontakter idag med tyskt lågprisvaruhus. Det finns en chans att de kommer etablera sig här. 500 anställda. Är det så? Det är helt skadat mycket. Så nu gäller det att sälja in oss. Och sätta Lafors på kartan. Det är en kommunfilm. Musse. Hallå ladies. Hallå. Vi ska göra storfilm. Hej! Får vi vara med? Vi är fucking genier. Jag fattar inte. Du vet inte vad som är inne liksom. Du är för gammal. Va? Vad gör vi? Vi filmar en kommunfilm. Hej, vi får ta in ett proffs. Tjenare. Roland. Välkommen. Håll där. Där, det blir bra. Klart för tagning. Fortsätt att filma bara. Vad ska jag titta? Okej. Jag inte för det. Esas. Esas. Det är jättefult. Amatörer gör så.